Dag 108 på domartribunen. När Pilatus såg att ingenting hjälpte utan att oron bara blev värre, tog han vatten och sköljde sina händer inför folket och sa: Jag är oskyldig till den här mannens blod. Detta får bli eran sak. Men hela folket ropade: Hans blod må komma över oss och våra barn. Då frigav han Barabbas, men Jesus lät han prygla och utlämnade honom sedan till att korsfästas. Matteus kapitel 27, vers 24-26. Det är när Pilatus har satt sig på domartribunen som det ofattbara inträffar. Han vet att Jesus är oskyldig, men som den realpolitiker han är så har han lärt sig att man måste ta hänsyn till andra krafter än bara rätt och fel. Pilatus vet att han måste försöka hålla massorna i schack under påskhögtiden då Jerusalems befolkning nästan fyrdubblades. Han vet också att hans eget ord skulle väga lätt om han ställdes mot hela det samlade judiska ledarskapet. Det fanns många som bara väntade på ett skäl att resa sig mot den romerska övermakten, och påskhögtiden var ett av de tillfällen då det fanns alldeles för många oroliga element på en alldeles för liten yta. Alltså måste han hitta ett sätt att inte komma i konflikt med de folkliga ledarna, samtidigt som han gärna ville frige Jesus. Det är då han sätter sig på domartribunen och låter folket välja mellan den harmlöse mannen från Nasaret och den välkände huliganen från Jerusalems bakgator. Han måste ha trott att saken var klar, men det visade sig vara helt fel. Till Pilatus stora förvåning vrålar folkmassan att han ska frige Barabbas och korsfästa Jesus. Till slut är det också det som händer. För mig är hela denna berättelse en illustration av evangeliet. När vanligt folk låter sig dras med i drevet som ropar efter oskyldigt blod, och när domaren som ska skydda lag och rätt sviker sina förpliktelser, då är det Jesus som får bära konsekvenserna. Det naturliga borde ha varit att Pilatus fått avgå, att folket blivit förvisade från Jerusalem. Men det är inte vad som händer. När människor gör fel och väljer orättens och feghetens väg, då är det Jesus som dör. Eller kanske ska man säga att det är just därför Jesus måste dö, för att ta konsekvenserna av orätt och feghet. Gud välsigna dig idag.